Ja, hej och välkommen till dagens föreläsning kring kondition, vilket alltså är kroppens syreupptagningsförmåga. Vad det innebär är hur väl kroppen kan ta in syre och sen hur väl kroppen tar hand om denna syre när den väl har kommit in i kroppen. Frågan är ju då, hur tränar man kondition? För att träna kondition så ska det vara lågintensivt, vilket innebär att man inte ska ta i allt vad man kan i princip, utan det ska vara ganska lugnt tempo. Man brukar säga att man ligger på ungefär 140 i puls. Och i vanliga fall kan man även säga att man ska ligga på 50-60% av sin maxpuls. Sin maxpuls kan man räkna ut genom att ta 220 minus sin ålder. Så är man 16 år gammal så tar man 220 minus 16 som är 204. Då har man ett ungefärligt mått på vilken maxpuls man har. Det innebär även att ju äldre man blir desto lägre maxpuls har du. En annan tumregel man brukar använda när man vill veta ungefär intensiteten när det gäller lågintensiv träning är att man ska kunna tala samtidigt som man utför aktiviteten. Det är ungefär som om du och en kamrat är ute och powerwalkar eller liknande. Då kan du, kan ni föra samtal, då har ni en ganska bra intensitet på genomförandet. När det är lågintensiv träning kallar man det även för aerob träning. Det innebär att man i den energigivande processen använder syre som största energikälla för att skapa energi till kroppen så att man kan utföra fysiska aktiviteter. Vi kommer inte gå igenom något närmare vad det innebär just idag, men möjligtvis senare. Hur länge ska man då träna? Man brukar säga att man ska hålla på i minst 20 eller 30 minuter. Men det är som minst. Helst ska man ju hålla på så länge som möjligt. Kanske att man är ute och på en rask promenad i 1-2 timmar eller så. I relativt lågintensivt tempo. Det som är viktigt att observera är att när du tränar aerobt, eller din kondition om andra ord, då ökar du inte din styrka rent tekniskt. Du kommer inte bli starkare eller få större muskler av att träna kondition i en sån här låg puls. De faktorerna som påverkas när du tränar, det är ditt hjärta, dina lungor, ditt blod, dina blodkärl och dina muskler. Vi kommer gå igenom samtliga och kolla vad dessa har för funktion i kroppen, men även vad som händer när du tränade kondition. Det första vi ska titta på är hjärtat. Hjärtats funktion i kroppen är att det ska pumpa runt blodet. När hjärtat pumpar så fylls det först med blod och sen pumpas det ut runt i kroppen. I hjärtat har man två kammare. I den ena kammaren, det är liksom som två rum kan man säga. I det ena rummet så är blodet syrefattigt. Och i den andra kammaren är blodet syrerikt. Vi kommer ta en närmare titt på hur det ser ut i blodomloppet lite senare i den här föreläsningen. Men för tillfället behöver ni bara veta att det är så i de olika kammarna. När man lyssnar på en puls så brukar det låta ett dubbelt slagljud. Det första slagljudet, det är att hjärtat vidgar sig och blod forsar in. Det andra slagljudet är när hjärtat trycker ihop sig själv och sprutar ut blodet ut i kroppen. Det alltså drar in blod och pumpar det vidare. När man tränar hjärtat så blir hjärtat starkare. Hjärtat är ju en muskel som kontraherar och extraherar hela tiden. Om du då tränar så att hjärtat får ta i mer
och hålla på längre och snabbare, så kommer ditt hjärta att bli starkare. Eftersom att det är som en muskel, så blir det starkare på samma sätt som en muskel i princip. Någonting annat som är värt att observera att i ung ålder, när man är i sin pubertet, när man fortfarande växer, då är hjärtat töjbart. De två kammarna som vi pratade om här uppe, de är töjbara. Vilket innebär att man ska egentligen försöka konditionsträna väldigt mycket i ung ålder, i pubertal ålder. Detta för att få ett större hjärta som får plats med mer blod, så att hjärtat kan dra in mer blod och pumpa ut mer blod för varje pulsslag. Man kan märka att man får bättre kondition genom att du får en lägre puls. Och du får en lägre puls är som att du pumpar ut mer blod för varje slag om du har ett starkare hjärta. Lungorna. Det organ som ger oss syre. Alltså det organet vi andas med. Det har som sagt arbetet att inta syre, men även att bli av med koldioxiden. Koldioxid är ju en slaggprodukt, skulle man kunna säga. Det är använt syre när vi har gått igenom hela kroppen. Så därför måste kroppen bli av med koldioxid, men vi måste även inta syre. I lungorna finns någon slags blåsor, skulle man kunna kalla det för, som kallas för alveoler. Dessa är sammankopplade med kapillärer. Och kapillärer, det är blodådror som är väldigt tunna, fina, väldigt små. Men det blodet rinner igenom dessa. Och när vi andas in så kommer det ner syre i lungorna till alveolerna. Och dessa alveoler som är kopplad till kapillärerna till och med. Där sker en diffusion. Alltså ett gasutbyte. Där syre åker in i blodet. Men samtidigt så åker koldioxid ut ur blodet. Allt detta sker i alveolerna. Det är därför vi andas in. Vi får in syre. Alveolerna tar in syret samtidigt som de kastar ut koldioxiden i våra lungor. Och därför andas vi sedan ut koldioxiden. Vi andas in fräscht syre. Gör en diffusion i kapillärerna och alveolerna. Och andas ut koldioxiden. Vid träning så blir den här diffusionen mer effektivt. Det beror inte minst på grund av att vi får fler alveoler. Men även att kapillärnätena blir mer finare och mer utbredd. Det är därför man kan se att när någon har tränat kondition, så tar den långa djupa andetag, andas lugnt och sakta, medan någon som inte är lika väl tränad måste ta snabba andetag för att få in tillräckligt mycket syre och bli av med tillräckligt mycket koldioxid. Medan den personen som har konditionsträna, han kan ta in mer syre och använda mer av den syren som han har tagit in och bli av med mer koldioxid än någon som inte har konditionstränat. Värt att tillägga är rökning. När man röker så förstörs dessa alveoler. Alveolerna får rök på sig i form av koloxid. Koloxidet förstör själva ytorna på alveolerna och kan i princip förstöra flera stycken av de här på grund av att de blir tunnare och tunnare tills de spricker, sägs det. Det sägs även att de här koloxiderna som vi drar i oss när vi röker åker ner i lungorna och kan i princip gå före i kön, före syremolekylerna. Så de åker lättare in i blodet än vad syret gör. Därför så tar rökningsröken mer plats och går före i kön. Så inte vi får i oss mer syre. För kroppen har lättare att ta upp koloxiden. Blodomloppet. Det är där vårt blod forsas igenom.
Det är vägarna där blodet färdas alltså. Det är våra vener och våra artärer. Det är alla ådror och alltihopa. Allt där blodet rinner igenom. Det som är värt att nämna här är vad en artär är jämfört med en ven. Artärerna, det är det syrerika blodet som far genom dessa. Det är vägarna där syrerikt blod forsar igenom. Venerna, det är syrefattigt. De har redan varit vid muskler och organ, lämnat av sig syre och är på väg tillbaks till lungorna. Artärerna sitter oftast långt in i kroppen, för de vill kroppen skydda. För vi behöver ju vårt syre. Medan venerna är mer ytliga. Man kan se det i armveckor på händer och liknande. Kapillärer, som vi nämnde förut, är då tunna artärer och vener. Väldigt tunna. Så tunna så att de kan gå ut i muskelceller och liknande. För att den här syrediffusionen ska kunna ske simpelt. När vi tränar så påverkas vårt blodomlopp. Det effektiviseras. Det är på så sätt att hjärnan i princip vet att den känner av att vi behöver mer syre till benen om vi är ute och joggar. Därför behöver vi skicka mer blod åt det hållet. Det är även så att vägar läggs till. De här kapillärnäten får en större breddning. Och i vissa fall så dras även vägar om så att det ska bli mer effektivt. Istället för att åka runt en kurva så säger man kanske att det går rakt fram där. Skulle man kunna jämföra det med. Någonting värt att tillägga när det gäller blodomloppet är kolesterol. Äter man mycket onyttigt och mycket fet mat så kan man få kolesterol. Det skulle man kunna kalla det som väghinder och potthål i ditt blodomlopp. Vilket gör att det blir svårare för kroppen att pumpa runt blodet. Blodet, alltså det som färdas i blodomloppet, det har till uppgift att transportera. Det transporterar syre till muskler och liknande. Vi har alltså dragit in oss luft. Vi har syresatt blodet. Och sedan ska detta syre åka fram till muskler och organ. När detta har lämnats av i muskeln så lämnas det över koldioxid. Så då tar blodet från att ha transporterat syre så tar den restprodukten koldioxid därifrån. Det som bär det här syret kallas för hemoglobin. Det är även kallat de röda blodkropparna. Vid träning så får man faktiskt mer blod. Det här är alltså vid konditionsträning. Vi får en större volym blod. Vi får även en ökad koncentration av hemoglobin. Alltså att vårt blod innehåller mer röda blodkroppar. Alltså mer blod som kan transportera syre och koldioxid. Man kan även öka på sitt blodvärde genom att äta järnrik mat. Alltså mat som innehåller järn. Det kan vara broccoli, blodpudding, vissa sorters baljväxter. Men det finns även att köpa på apoteket att man kan köpa järnpiller där. Ett sätt att mäta hur bra blodvärde man har är att mäta sitt Hb-värde, alltså hemoglobinvärdet. Detta gör man genom att sticka sig själv i fingret och så tar man och stoppar blodet i en maskin. Och då får man fram hur hög koncentration man har. Musklerna. Det här själva arbetet utförs. Det är det som gör så att vi kan gå, prata, sätta oss skönare på stolen och så vidare och så vidare. Det är hit vi behöver föra energi så att dessa muskler kan utföra dessa rörelser vi försöker utföra. När blodet kommer till musklerna och ut i kapillärerna genom blodomloppet har vi åkt nu till muskeln. In i kapillärerna så kommer vi till muskelcellerna. Det är i muskelcellerna som man kan hitta mitokondrierna. Mitokondrierna är
cellernas kraftstationer. Det här är egentligen, det skapas energi så att vi kan röra oss, så att vi kan öppna och stänga en hand, snurra på ett finger, etc. etc. För att göra dessa så behövs det ju energi. Då går det till så att syre förs till muskeln, och även här sker en slags diffusion. Nu har ju blodet åkt hit, transporterat hit syret. Det har lagrats in i muskeln som behöver det här för att skapa energi. Men det har även här skapats slaggprodukter, koldioxid, som då blodet tar upp och forslar vidare. Vid träning så blir även musklerna effektivare på att ta upp och avge syre och koldioxid. Alltså även här blir diffusionen mer givande. Det blir även mer kapillärer, så att det blir sån här diffusion på fler ställen i muskeln. Värt att nämna mer vid musklerna är att du inte ökar din styrka när du konditionstränar. Du kommer inte bli starkare, som jag nämnde förut. Utan när du konditionstränar så påverkar du bara din syreupptagningsförmåga. Både genom din inandning men även i kroppen, hur den tar emot där. Det har ingenting med att du kommer kunna bli starkare i muskeln. Du får inte en större muskelvolym genom konditionsträning. Här har vi en bild på kroppens kretslopp. Om vi börjar här i hjärtats vänstra förmak. Vi har här den vänstra sidan av hjärtat. Här är blodet syrerikt. Det har precis kommit från lungorna och syresats där. Hjärtat pumpar då blodet vidare ut i kroppen. Här genom då artärerna. Det är syrerikt blod i artärerna. Vi kommer sedan till muskler och organ och liknande. Där ger då blodet ut syret och får tillbaks koldioxid. Alltså har den blivit av med syret och istället fått in koldioxid. Därför är det numera syrefattigt. Det är lite svårare för blodet. Blodet kan inte avge allt syre, men desto mer du har tränat din kondition, desto bättre är det på att bli av med mer syre och ta upp ännu mer koldioxid, som vi nämnde förut. Men efter att, som sagt, den har varit hos musklerna och organen, så pumpas det vidare nu, fast nu är det i venerna, som alltså är de syrefattiga blodvägarna. Så från muskeln går den sedan in i höger förmak och kammare. Här är fortfarande blodet syrefattigt, men det pumpas genom hjärtat en gång till. Sen från höger förmak går det upp i lungorna. Och här andas vi ut. Det sker en diffusion mellan alveolerna och kapillärerna. Det blir en diffusion där. Där vi tar och kastar ut koldioxiden och tar in syret. Och då blir blodet syrerikt igen. Vi kastar bort slaggprodukten och vi tar in nytt fräscht syre. Och så blir det, fortsätter så. Att observera här är att lungartären, alltså från hjärtat till lungorna, heter lungartär. Även fast det här är syrefattigt. På samma sak som lungvenen är syrerik. Detta kanske är lite överkurs, men vi sa ju förut att artärerna var där det var syrerikt. Och venerna var där det var syrefattigt. Men när det gäller mellan hjärta och lunga så gäller inte detta på samma sätt. Skulle man jämföra föregående bild med ett samhälle, i dagens samhälle skulle vi kunna säga, då kan man se det som det här. Att själva centralen, styrcentralen för det här samhället, det är våran hjärna. De har koll på vart det behövs energi och liknande. Sen har vi lastkajen, det är våra lungor. Det här vi forslar in, det kommer in syre till lastkajen. Vi har hamnarbetare här som slänger överallt syre in i våra lastbilar, som vi kan säga att blodet är. Och även att de packar av de här restprodukterna och kastar in dem på båtar som vi sen åker därifrån. Vi har alltså materialet som vi vill ha, det är syret. Och skräpet vi vill bli av med är koldioxiden.
som sker här i lastkajen. Detta transporteras sedan vidare genom trafikledningen, som vi kan säga att hjärtat är, det är där som pumpar. De bestämmer hur fort vi får köra bland annat. Genom att vi säger att hjärtat pumpar mycket och hårt, då går det fortare fram genom kroppen. Så här är vår trafikledning. Vägen sen, alltså våra blodkärl. Ju mer tränad vi är, desto större vägar har vi egentligen. Så blodet som har hämtat syre här uppe på lastkajen får köra snabbt för eller har en bestämd trafikledningshastighet. Det är de som har bestämt hastigheten. Åker sedan på vägen som är våra blodkärl. Och vi kommer till fabrikerna eller våra muskler. Här gör vi det som ska göras och det blir lite restprodukter och liknande. Detta skeppar vi sedan tillbaks med dessa lastbilar och liknande som vi hade. Det skickar vi tillbaks, även här trafikledningen som ansvarar för vägen tillbaks, och sedan tillbaks till lastkajen där vi slänger av alla varor som vi inte vill ha och lastar på nya. Om man tittar på den här figuren och jämför en otränad person med en tränad person, så skulle man kunna säga att vi börjar med den otränade personen. Där i centralen, där sitter man och tar en pilsner och petar sin näsan lite grann. Man har inte så stor koll, man låter det mest. Det får sköta sig själv, tycker man lite mera. I lastkajen är det lata människor som jobbar. De tar av vissa varor, eller en visst skräp, och tar emot vissa varor som vi vill ha. Men de skiter i vissa saker. De tänker, ah, det kan en annan göra en annan gång. Så det är mycket som går till spillo här. Trafikledningen, de är lite rädd. Här får man bara köra 60. Vi ska köra sakta och lugnt här. Vi tar det lugnt. Vi har inte den energin nog att kunna köra snabbare här. Blodkärlen, alltså våra vägar, blodvägarna, det är små grusvägar. Transportörerna, alltså blodet, det är små Fiat-bilar, eller små bilar, såna hundkojor kan vi säga. Det finns inte så mycket plats. Vi kan inte få plats med så mycket syre. Så det kanske sitter ett syre i baksätet. Men så får vi inte plats med i blodet. I fabrikerna, även här, det är ungefär samma personer som i lastkajen här uppe. De är lite oeffektiva, de tar emot vissa varor och ja, skiter i resten. Och så slänger de bort lite grejer som inte de vill ha, men ja, vissa saker får vara kvar. Men de tar inte emot så mycket heller, så det är skitsamma liksom. Och så fortsätter det så. I en vältränad person, där är centralen effektiv, de är välorganiserade. De vet, ja, nu har hänt någonting där borta, vi måste skicka mer energi dit. Hör de av sig till lastkajen. I lastkajen är det också väl organiserat. Man skeppar av massor av varor som man inte vill ha, alltså allt skräp. Och så skyndar man sig att fylla på med ungt, fräscht, bra virke som vi vill ha. Detta skickas vidare. Trafikledningen som vi har, de säger att kör på, det är bara gasa på. Vi låter alla köra 120, minst. Fri fart i princip. På vägen, här var den otränade personen, han hade en grusväg. Är det en vältränad människa, då har vi ett autobahn här. Det är fri fart, det är bara att köra på. Raka puckar, inga problem. Blodet som åker här, vi jämförde det nyss med att det var små, små bilar. Är du vältränad, då har du lastbilar här. Du har forsat in en jäkla massa syre som du kan transportera på. I fabrikerna, här är också effektivt. De tar upp mycket av syret som vi har transporterat dit. Men vi skickar även iväg mycket av koldioxiden vi inte vill ha kvar längre. Den sortens skillnad skulle man kunna säga att det är jämfört med en otränad person och en vältränad person i konditionssammanhang. Det var allt för den här föreläsningen om vår kropps syreupptagningsförmåga. Med andra ord, kondition.